Jag tror på dig. Jag håller inte med. Du saknar det där lilla extra. Mycket bra performance. Jag tycker att du går vidare. Det ser ut som jag avgör. Du är bäst hittills. Men du saknar det där som krävs för att lyckas på lång sikt. Tyvärr. Nej, du går inte vidare.